Faderns och Sonens och den helige Andes namn. I stilla veckan, de sista stegen på vägen upp mot kors och död. Sista veckan i fastan. Låt oss be. Och vi ber med den heliga Birgittas ord. Herre, kom snart och upplys natten. Så som döende längtar, så längtar jag efter dig. Säg min själ att intet händer utan att du tillåter det. Och att intet som du tillåter är tröstlöst. O Jesus, Guds son, du som stod tyst inför dem som dömde dig. Håll tillbaka min tunga till dess jag fått besinna vad och hur jag ska tala. Visa mig vägen och gör mig villig att vandra den. Vådligt är att dröja och farligt att gå vidare. Så uppfyll då min åstundan och visa mig vägen. Jag kommer till dig så som den sårade kommer till läkaren. Giv, o Herre, mitt hjärta ro. Amen. Ja, så läser vi från Markusseriens påskberättelse. Och jag läser från Markus evangeliets 14 kapitel, vers 1-11. Det var 2 dagar kvar till påsken och det osyrade brödets högtid. Överste prästerna och de skriftlärda sökte efter ett sätt att kunna gripa Jesus med list och döda honom. De sa, inte under själva helgen, för då kan det bli oro bland folket. Medan han var i Betania och låg till bords hemma hos Simon den spetälske, kom en kvinna med en flaska dyrbar äkta nardusbalsam. Hon bröt upp flaskan och hällde ut allt sammans över hans huvud. Några blev förargade och sa till varandra, vilket slöseri med balsam. För den oljan hade man ju kunnat få mer än 300 denarer att ge åt de fattiga. Och de grälade på henne. Men Jesus sa, låt henne vara. Varför gör ni henne ledsen? Hon har gjort en god gärning mot mig. De fattiga har ni alltid hos er. Och de kan ni göra gott mot när ni vill. Men mig har ni inte alltid. Hon har gjort vad hon kunde. I förväg har hon sörjt för att min kropp blev smord till begravningen. Sannoliken, överallt i världen där evangeliet förkunnas ska man också berätta vad hon gjorde och komma ihåg henne. Men Judas Iskariot, en av de 12, gick till överste prästerna för att förråda honom. De blev glada och lovade att ge honom pengar. Och han sökte efter ett lämpligt tillfälle att förråda Jesus. Vi sjunger psalm 45. Öppna de ögon, Herren.
Jag läser från Markus evangeliets 14 kapitel, vers 12 till och med 31. Första dagen av det osyrade brödets högtid, när påsklammen slaktades, frågade lärjungarna Jesus: "Vart vill du att vi ska gå för att ordna påskmåltiden åt dig?" Då skickade han iväg två av dem och sa åt dem: "Gå in till staden. Där möter ni en man som bär på en vattenkruka. Följ efter honom, och där han går in ska ni säga till den som äger huset: Mästaren frågar, var är salen där jag kan äta påskmåltiden med mina lärjungar?" Då visar han er till ett stort rum i övervåningen som redan står färdigt. Där ska ni ordna för oss. Lärjungarna går sig iväg, och när de kom in i staden fann de att allt var som han hade sagt, och de ordnade för påskmåltiden. På kvällen kom han dit med de 12. Medan de låg till bords och åt sa Jesus: "Sannoliken, en av er kommer att förråda mig, han som äter med mig." Då blev de bedrövade och frågade honom den ena efter den andra: "Det är väl inte jag?" Han svarade: "Det är en av de 12, han som doppar i skålen tillsammans med mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom, men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född." Medan de åt tog han ett bröd, läste tackbönen, bröt det och gav åt dem och sa: "Ta detta, det är min kropp." Han tog en bägare, tackade Gud och gav åt dem, och de drack alla ur den. Han sa: "Det är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många. Sannoliken, aldrig mer ska jag dricka av det vinstocken ger, förrän den dag då jag dricker det nya vinet i Guds rike." När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Där sa Jesus till dem: "Ni ska alla komma på fall, till det står skrivet: Jag ska dräpa herden och fåren ska skingras. Men när jag har uppstått ska jag gå före er till Galileen." Då svarade Petrus: "Även om alla andra kommer på fall så ska inte jag göra det." Jesus sa: "Sannoliken, redan i natt, innan tuppen har galt 2 gånger, ska du 3 gånger ha förnekat mig." Men Petrus försäkrade: "Om jag så måste dö med dig ska jag aldrig förneka dig." Och detsamma sa alla de andra. Låt oss be. Jag lånar K.G. Hammars ord: Gud, välsigna vår fastetid och hjälp oss att se den som en påminnelse om din kärleksväg mitt i livet. Befria oss från självupptagenhet så att vi ser dig och din kärlek med ibland oss och ser vår medmänniskas behov av denna kärlek genom oss. Du som är livets bröd för var och en av oss, låt oss bli livets bröd för varandra. Hjälp mig att inte fly smärta
längtan, utan ge mig modet att bli kvar i den, både andras och min egen, så att jag kan ana hur korset och kärleken hör samman. Gud, låt mig se hur Kristi kors berör också mitt liv och att bli den grund jag bygger mitt liv på. Amen. Thank you.